har hänt? Lyckades ramla lite grann. Ramlade på armen. Och armen sa aj. Så man kan säga att ormen har bitit mig. En huggorm! Ja. Huggormen har varit framme. När man minst anar det. Så tar den sitt första offer. Mm. Det är kul att öra gott i alla fall. These are other kids. This is just an accident. Just a couple of wild punks out raising hell. Ha ha ha.